liten silverfluga och flytlinan. Ska se om någonting är hemma. Klassiska eftermiddag kvällsfisk. Klunsar det finns här. Vilken fin klunts. Riktigt trevligt, snyggt krokar också som ni ser. Att vi ska få gå tillbaka. Som ni såg så var det rätt schysst krokar också. Så att,
det lilla skådespelet. Det är roligt att se att de stora är inne, så att vi fortsätter. Extra skoj att en liten variant på flugan kan leverera så väl. Tack för detta.